Hej alla djurvänner! Idag kommer vi prata om ett djur i vår natur. Igelkotten! Den här modellen av igelkott är från Schleich. Igelkotten tillhör understammen ryggradsdjur. Det är ett däggdjur som tillhör äkta insektsätare. Igelkotten äter alla möjliga insekter, exempel skalbaggar, fjärilslarver, tvestjärtar, men även dagmaskar, möss och sorkar står på menyn. Ges tillfällen så kan de även ta fågelägg, och de äter till och med as, det vill säga döda djur. Igelkotten tillhör familjen igelkottdjur som omfattar cirka 25 olika arter. Den förekommer i södra och mellersta Sverige och mer eller mindre längs Norrlandskusten ända upp till Haparanda. Visste ni att igelkotten är täckt med cirka 6000 taggar? Nu ska vi kika lite närmare på kotten, modellen från Schleich. Det är en söt liten modell av igelkott. Det har gjort. Här ser man lite blad. Jättefina små blad och lite vitt på taggarna där. Och undersidan ska vi kika lite närmare på. Där finns ett litet C till höger. Och alltid efter detta så visas det årtalet. Och där ser man att det är från 2013. Sen har de gjort väldigt små fina tassar på kotten med. I oktober-november månad går igelkotten i dvala. Den rullar då ihop sig i ett litet boende, en lövhög eller en jordhög, och vaknar inte förrän i april då det finns tillräckligt med föda. Nu är det dags för kotten att gå i dvala. Vi ses nästa år. Visste ni förresten att igelkotten tillhör de äldsta däggdjuren?